Och idag ska vi plocka upp Mikaela Laurén. Ja, alltså är du rädd? Det känns lite läskigt, jag har ju respekt. Ja, så känner jag också faktiskt. Ja. Att jag har respekt för henne. För jag menar, Mikaela är ju elitboxare. Alltså hon har ju blivit världsmästare 5 gånger. Alltså det är så galet. Ja. Men jag är väldigt nyfiken på vem hon var när hon växte upp. Mm, precis. Och sen en till sak, hon har ju faktiskt suttit i fängelse. Ja. Så det måste vi också våga fråga om. Ja, ja, det måste vi veta allt om. Hej! Hej tjejen! Hej Mikaela! Välkommen till ångestbilen! Tack så mycket! Kul att vara här! Men vi sa det är lite speciellt att vi hämtar upp dig just här. Ja, det här är ju Enskededalen. Det är här jag är uppvuxen. Det är verkligen här jag har mina rötter. Mm. Och jag har bott i stort sett på varenda gård i Enskededalen. Hur var det att växa upp här? Ja, alltså, det var faktiskt fantastiskt. Mm. När jag flyttade hit var det ett nybyggt område och lite lugnare. Sen blev det lite stökigt kanske när jag kom upp i tonåren. Men vem var du under högstadiet? Under högstadiet så var jag väldigt sprallig, social tjej. Så jag var en människa som kom överens med allt och alla. Mm. Och sån har jag alltid varit. Jag har kunnat umgås med tjejer, killar, de häftiga, de kanske lite mer utstötta. Mm. Har du med dig en bild? Jag hittade den här bilden på mig. Från nian. Oj, så livsval. Jag gick i skolan precis här till vänster, Nytorpsskolan. Så att det är där bilden är tagen. Jaha. Jag umgicks inte så här jättemycket med klasskompisarna på fritiden. Nej. För att jag började simma som väldigt ung. Just det. Så att de jag umgicks med mest på fritiden var ju faktiskt mina simmarkompisar. Mm. Så att det är väl lite det också som kanske räddade mig från att bli ändå stökare, höll jag på att säga. Mm. För att när de andra liksom stod i Dalens allé och sparkade på papperskorgar och liksom söp och gjorde dumma saker, så var jag och tränade. Mm. Här är ett liksom träningsläger. Mm. Där jag liksom äter glass. Jag var ju alltid en sån här tjej, jag har alltid gjort allt till överdrift. Ja. Det är så här svart och lätt för mig. Glassen var inte dålig. Nej, alltså, jag vet inte riktigt vad lagom är. Nej. Gör jag någonting, då gör jag det fullt ut. Ja. Jag kan inte köra halvdant, då kan det lika bra vara. Mm. Satsade du, alltså var simningen någonting du satsade väldigt mycket på? Ja, det var det absolut. Alltså, ja. Jag lärde mig simma när jag var 3 år gammal. Och jag älskade vatten, jag var som en fisk i vattnet. Ja. Jag började tävla när jag var 6 år gammal. Och jag har kvar min första guldmedalj. Wow, får jag se. Alltså, jag älskar ju att den är så inramad också. Ja, alltså jag är jätteglad och tacksam över att min mamma, för att jag har en hel kartong full med medaljer. Men min mamma sparade och separerade min första guldmedalj. Och den här betyder ju jättemycket för mig. Ja, alltså jag älskade ju simning och jag älskade att idrotta som liten. Mm. Det fanns liksom ingen som behövde tvinga mig till att gå och träna, utan Nej. Jag tränade alltid extra. För jag tänker, alltså om vi går tillbaka lite till högstadiet. Ja. Simmade du liksom på elitnivå då? Ja, alltså jag vann första ungdoms-SM-guldet när jag var 12, tror jag. Ja. Oj. Och första SM-guldet när jag var 15 redan. Jag tänker ändå att bli liksom, ja men så här, vinna SM-guld när man är 15. Ja. Finns det inte några baksidor? Mina klasskompisar härifrån Nytorpsskolan då, där jag gick i skolan första 9 åren. Mm. De tyckte så här, men gud du är så tråkig, du ska alltid gå och träna, du missar hela din ungdom. Ja. Medan jag tänkte, fan de vet inte vad de snackar om. Nej. Det är de som missar hela sin ungdom. Ja. Alltså så mycket som jag har fått tack vare simningen. Mm. Och du var liksom väldigt säker på att det var simningen du skulle hålla på med. Ja, jag hade en stor dröm och det var ju att komma med på OS. Mm. Och mitt första OS-kval jag var med på, det var året efter när jag var 16. Och då åkte vi till Rom och jag simmade OS-kvalet där. Mm. Och lyckades tyvärr inte göra OS-kvaltiden. Men jag tänkte, jag är ändå 16 år, jag har på mig 4 år till. Mm. Till nästa OS och då kommer jag komma med. Så jag satsade stenhårt 4 år till, var med på OS-kvalet och slog ett 18 år gammalt svenskt rekord med över 1 sekund. Och blev nominerad till OS och kände att
wow, nu, nu liksom, händer det liksom. Nu händer det, de tryckte upp badmössor som det stod Laurén på. Oh, jag fick presenter av mina föräldrar. Och jag var liksom den gladaste tjejen du kunde träffa. Och sen 2 veckor senare så får jag ett samtal från OS-kommittén. Där de har beslutat sig för att min tid var inte tillräckligt bra. För att ta sig till en OS-final. Så de plockade bort mig ur OS-truppen. Det var den gården jag bodde på. Jag kommer fortfarande ihåg det liksom. Hur jag satt i köket där och bara bröt ihop. Usch, hur kan så man att, göra så? Bara krossa någon? Det krossade mitt hjärta. Och det är fortfarande, så jag får nästan tårar när jag tänker på det nu. Och nu pratar vi, det här 1996. Det är någonting jag liksom, jag kommer aldrig riktigt komma över det. Och det förstörde mig lite för att jag vågade inte riktigt satsa. Det var någonting som dog i mig. Mm. Så att jag beslöt mig för att försöka komma med till OS år 2000. Mm. Och simmade 4 år till. Och vann SM igen och var snabbast i Sverige. Men den tiden var inte tillräckligt bra då heller. För du måste inte bara vara bäst i Sverige för att komma med på ett OS. Utan du måste ha chans att komma till en OS-final. Då beslöt jag mig för att det är dags att gå vidare i livet och liksom börja med något nytt. Men alltså, minns du hur du brukade dansa? Alltså, jag växte ju upp, min tonårstid var det ju liksom när det var så här, The Running Man. Mm. Vet ni vad det är? Nej. Men så här, när man liksom hoppar, alltså det är så här gammal tönt. Jo, men jag vet. Liksom. Och så här, MC Hammer liksom, can't touch this. Så att det var ju lite de grejerna liksom man körde. Ja, men vad hände sen då? Alltså när du så inte hade kommit med de här 4 OS-försöken och gav du bara upp, alltså lade du dig hemma liksom? Vad hände? Nej, alltså jag tappade ju lite av mig själv. Det är ju så, har man tränat hela sitt liv, jag var ju simmaren, så då stod jag där plötsligt och vad ska jag göra nu? Och fick ett erbjudande om att förvara anabola steroider hemma hos mig för en summa pengar. Och det skulle liksom inte vara någon fara. Jag vet inte hur jag ska förklara det, men när jag fick det erbjudandet så handlade det aldrig om att jag skulle ta steroider. Jag hade ju slutat simma. Det här var för gymmänniskor. Och dum som jag var så tackade jag ja till det. Jag hade liksom inga riktiga värderingar i det, utan jag tänkte att det här kan jag göra snabbt. Bara det att jag åkte fast direkt. Och fick en fängelsedom för det. Så du har suttit i fängelse? Så jag har suttit i fängelse och det värsta var väl egentligen ångesten inför Simma Sverige, att folk kanske skulle förknippa det. Även om jag hade slutat simma så blev det ju stora rubriker i tidningen att stora simstjärnan har åkt fast med fullt med anabola steroider liksom hemma. Var du rädd att de skulle tro att du också hade tagit? Ja, och det första jag bad dem göra när jag kom in på häktet var snälla göra en dopingtest på mig. Mm. Och självklart visade det negativt för jag brukade inte de här produkterna själv. Liksom. Men att folk skulle tro att jag själv hade brukat steroider för att lyckas inom min sport. Usch. Det är den största liksom, sorgen i mitt liv. Men ångrar du det här? Alltså, ångrar du brottet? Alltså jag ångrar det jag gjorde, men jag ångrar absolut inte att jag har fått gå igenom den här fängelsetiden. För jag lärde mig så otroligt mycket om mig själv. Jag lärde mig vad som var viktigt i livet och lite mer vem jag var, för jag hade tappat bort mig själv. Jag bestämde mig för att börja med boxningen och satsa stenhårt. Men vad skulle du säga att boxningen betyder för dig idag? Gud, boxningen var ju min räddning. Alltså, det var ju det som fick mig att hitta liksom ett ljus i mörkret. Mm. Kände du att du fick din revansch? Absolut. Mm. Jag kände det verkligen. Att jag liksom, jag kom tillbaka och 30 år gammal så började jag med en ny sport och lyckades bli världsmästare. Det var inte bara en gång utan 5 gånger. Mm. Det visar att det är aldrig för sent att börja med någonting. Och huvudsaken är att man vågar tro på sig själv och vågar satsa och vågar kämpa. Mm. Men vad skulle du vilja säga idag till 15-åriga Michaela? Ja, gud, det är mycket. Men framför allt att liksom njut av tonåren. Och var inte rädd för att pröva saker. Och sen tycker jag att liksom, idrotta, det är inte för sent att börja med en sport i tonåren. Om du inte redan håller på med någon sport. Men fokusera också på skolan för att det kommer ett liv efter. Mm. Och vi måste ta en grupp innan du är ut. Ja. Vänta. Yeah. Så, och en kram innan du hoppar ut. Oh. Oh. Hoppas det känns bra att åka. Det var jätteroligt. Så trevligt.
Så här borde det vara när man sitter i rusningstrafiken. Ja, det är det. Ha det bra. Detsamma. Hejdå. Kör lugnt. Hejdå. Men alltså ja. Sofie, tänk och så här ha byggt upp hela sitt liv på att jag ska komma i OS. Mm. Och få det där samtalet och bara nej. Nej men alltså det går ju verkligen inte att sätta sig in i den situationen. Nej men det gör verkligen inte det. Alltså hon hade ändå en så här väldigt härlig uppväxt. Det hände, var ju liksom inte så problematiskt. Så hon hade sin simning och så här. Men sen när hon då blev av med simningen, då gick det ju väldigt snett. Nej men Sofie, hon har suttit i fängelse. Ja, det här med att man måste ge alla en andra chans. Och att alla faktiskt har en andra chans. Mm. Och att man då bara måste ta den. Som Michaela har gjort. Vilket är väldigt inspirerande tycker jag. Ja.